Tjena! Idag ska jag göra ett litet projekt som jag som vanligt har skjutit upp lite grann. Vi ska fixa en ny rullgardin i barnens rum. Stampe han kollar på. Här borta, nu blir det väl lite svart här, vi gör så här. Här är fönstret och den här rullgardinen är för smal. Så det skiner in i sängen som står här bredvid. Och det är inte så roligt. Vi ska plocka ner den där och sätta upp en ny. Den nya är ju förstås IKEA-gardiner. Den nya är lite för bred, så vi ska kapa den lite grann. Och upp med den. Skittråkigt jobb, men då kan man skjuta upp det och det har jag gjort nu. Men nu kör vi. Och det här är en sån här lite äldre variant som man drar ner och släpper och rycker till. Så går den upp. Men som sagt, den är lite för smal. Så vi ska byta ut den och så blir den så här med snöre i kanten istället. När man tar ner de här så är det en fast del och en stift som man trycker in. Så, och drar ut. Och på den fasta sidan så är det ofta en platta eller i det här fallet ett kryss. Och så sitter plattan i fästet istället. Det är så man spänner upp fjädern och vrider på den här. Och sen sätter man dit den igen. Ofta är det sådana här gamla rullgardiner att de bara hänger och aldrig orkar upp. Då behöver man bara spänna fjädern inuti. Tar man av den, rullar upp den, skruvar några varv och sen sätter dit den. Om man skruvar loss skruvar så här så brukar ofta, jag ska se om jag får skärpa här nu. Det blir ofta sådana här flärpar som sticker upp. Då kan man ju förstås skära av dem där. Men jag brukar försöka vika in dem. Så då tar jag i det här fallet till en kniv, en vanlig matkniv. Så försöker man fälla in dem här. Och knacka till dem. Man kan ta en hammare också, men den är lite smutsig kanske. Och så tar man vänsterhanden så här. Ja, ni fattar. Man trycker tillbaka dem där helt enkelt. Så blir hålet lite snyggare. Och eftersom att det inte är något fel på den här så kan den säkert komma till användning så småningom. Övriga familjen tycker förstås att det här är bara skräp, men de här delarna lägger vi in på sig så kan de komma till användning så småningom. Så, nu ska jag hämta det nya. Det var inte IKEA det här. Det här är från Jysk. Bolga Blackout Roller Blind. White. 100 bred och 170 utfall. Varning. Instruktion. Stift och snöre. 2 väggfästen. Och en massa clips. Men vi ska gå in och mäta hur mycket vi ska klippa den här nu då. För den ska ju klippas av. Och det här är ju slanan i nederkant förstås. Metallrör, så en bågfil behöver vi också. Mer varningar. Just det, barn kan hängas i den här. Det är inget bra. Jag går och mäter. Nu har jag mätt och vi behöver inte kapa den här, den är perfekt. Några centimeters överhäng på varje sida. Det blir toppen. Och nu är det ju sommar, då har vi varit runt lite grann hos vänner och bekanta och sovit i gäststugor och friggebodar och överallt. Och då har de ju hängt rullgardinerna åt fel håll. De har ju hängt dem överrullade. Då blir det ju ändå en glipa på
3-4 centimeter så kommer det in ljus. En rullgardin ska ju hänga underrullad mot fönstret. Eller hur? Så nu kan vi väl komma överens om en sak. Eller 2 saker. Rullgardin underrullad. Toalettpapper överrullat. Okej? Sen vill man ju ha den här någorlunda rak också. Så det löser vi väl med något ögonmått. I med de här propparna på varsin sida. En med snöre och en med pigg. Och då ska vi ju ha den åt rätt håll då. Snöre till höger i vårt fall. I med den här. Och den här brukar man kunna få justera lite sen. Så mäter vi ut hur brett vi ska skruva fast fästena. Brukar jag lägga ner på ett bord och så mäter vi. Ja, hade jag sån tur så att de här gamla hålen, det var ju massor med gardiner som har suttit här. De passade ju. Perfekt! Så, då var det där lilla projektet klart. Gillar du det så, ja, det är inte så mycket att gilla kanske att sätta upp en rullgardin, men nu är det i alla fall gjort. Och det är skönt att bli av med sådana här saker som man har gått och dröjt med. Så att gilla klippet, prenumerera så ses vi nästa gång. Tja!